Ja men kör, välkommen till Hjalbys kök, Sven här. Det är påskafton och vi ska käka lite påskmat. Jag ska visa vad vi ska käka. Ja, en liten sån ska man ha till. Så i all enkelhet är det den här gången. Det är bakad potatis med skagen, lax, sill, ägg och paj. Jag ska visa er. Ja, bakad potatis. Sen har vi helskinka, prinskorv och köttbullar. Jag har lite mer bakad potatis här. Fransk löksill, vanlig klassisk löksill. Kallrökt lax. Ägghalvor med stenbitsrom och lite räkor och en dillvippa. Och där har vi skagen, hemmagjord. Och här, pajen jag gjorde häromdagen. Ja, det kommer klipp på det också. Laxpaj. Kära tittare, jag vill önska en riktigt glad påsk. Jag hoppas att ni också får äta i all enkelhet lite god mat. Så ses vi i nästa klipp från Hjalby. Tja!